i forskning. Vi säger god morgon och välkomna till professor Hans Hansson och Caroline Fredriksson som är doktorand. Båda jobbar ni vid Lunds tekniska högskola. Förklara, varför är det så fel att lägga ut stenar? Ja, för det första får man väl säga att det är någon slags ryggmärgsreaktion. Att om sanden försvinner så reagerar man ju på att då måste jag hålla den kvar på något sätt. Eller vill man gärna ta till något som är så stort och så tungt som möjligt. Ja, det låter väl rimligt. Ja, det gör det ju. Men så upptäcker man nog när man har gjort det att de där stenarna, de reflekterar vågenergi och de ställer till det. Så att har det eroderat tidigare så eroderar det ännu fortare efter att man har lagt sten. Så man försämrar läget egentligen genom att lägga ut sten? Tyvärr är det så. Jaha. En konferens har just avslutats om hur man ska göra istället för att lägga ut sten. Då. Vad är rekommendationen? Ja, om man har för lite sand så hjälper det som sagt inte att lägga sten, utan då rekommenderar vi att man lägger sand på stränderna. Och det gör man enklast genom att man hämtar sand vid en sandtäkt ute till havs och sen så pumpar man upp det på stranden och fyller på med sand helt enkelt. Så hur vet man att det finns sand utanför i havet? Där? Det har nyligen gjorts en kartläggning av sandresurserna och det finns gott om sand utanför Skånes kust. Men det är inget man gör lätt, va, som vanlig boende längs med kusterna? Nej, det är ju problemet att oftast så görs åtgärderna på fastighetsnivå, medan för en sån här strandfodring som vi kallar det så behöver man ofta ta ett samlat grepp om ett lite större område. Vadå? Är det något kollektiv av fastighetsägare eller kommunen eller staten som behöver gå in? Alltså när det gäller att hitta sand så är det ju Sveriges geologiska undersökning som håller på med det som lokaliserar sandtäkten. Mm. Men när det gäller att lägga ut sand så är det en ganska stor apparat. Mm. Det är dyrt. Och det är, alltså, ja, det är dyrt, men det är också så att det är en ganska så stor fast kostnad som man måste alltså vara rätt många för att det liksom ska bära sig. Men finns det tillräckligt med sand utanför de här försvunna stränderna då, så att man kan hämta där? Vet vi det? Ja, det vet vi att det gör. Mm. Sen så är det ju transportkostnaden som avgör, så det är frågan hur långt man transporterar sanden. Men sandstränder har ju ett väldigt högt värde, även ett högt ekonomiskt värde. Mm. Vilket då? De genererar turistintäkter, väldigt viktiga för den lokala ekonomin. Ja. De är också viktiga som översvämningsskydd för bakomliggande bebyggelse. Mm. Men är det här någonting nytt som har hänt nu, eller har det alltid varit så att sandstränder... Alltså, behöver vi vara oroliga så att säga? Det kanske bara är som det ska, att vissa stränder kommer och vissa bildas. Alltså, sandstränder som lever så säga, sitt eget liv naturligt, det är dynamiska system som rör sig fram och tillbaks från dag till dag, och sommar och vinter. Och så länge de kan göra det så är allting frid och fred. Mm. Men problemet är ju att de senaste, jag vet inte vad vi rågar där till med, 100 eller 70 åren, har ju infrastrukturen krypit allt närmare och närmare. Vilket betyder att när stranden skulle vilja dra sig tillbaka så kan det ju inte det, för då hotas hus och vägar och annat. Och det är då folk blir nervösa och lägger ut sten, och så är man inne i den karusellen som är negativ. Men om det inte vore för det att det låg hus så nära vägen, så kunde man egentligen bara luta sig tillbaka och vänta så kommer sanden tillbaka med havets hjälp så småningom. Det beror på vilket tidsperspektiv man har, va? Men i princip ja. Mm. Vilket tidsperspektiv ska man ha? Jag menar, man kan ju säga istider, ja, och så vidare. Till exempel. Ah, okay. Man kan ju säga att man kan vänta i 1000 år så kommer stranden tillbaka. Ah, ja. Men den tiden har man inte alla. Kan ni förklara någon av er då? Vad är det egentligen som gör att sanden försvinner iväg från stränderna så här? Alltså den rör ju sig längs med kusten. Vågor och strömmar och vind också flyttar på sanden. Och då kan det vara att det försvinner på ett ställe och lägger på ett annat. Vi har också stormskadorna som kan göra väldigt stora drastiska förändringar. Men sen har vi ju havsnivåhöjningen. Havet stiger. Skåne har en liten landhöjning, men havet stiger snabbare. Och det är egentligen det som är det stora problemet. Att när havet stiger så rör sig stränderna inåt land. Ja. Är det här bara en naturlig process, eller är vi människor med och ställer till det här också? Klimatförändringen är ju vi människor synnerligen aktiva i. Mm. Och som Caroline var inne på så är det så att i Sverige så stiger ju landet fortfarande. Mm. Och utom i södra Sverige så stiger ju landet, som i Stockholm till exempel, stiger ju landet fortare än havet än så länge. Så det här med vattenståndshöjningar, det är ett problem som bara har än så länge drabbar södra Sverige. Men efterhand som havet stiger snabbare så kryper ju det här problemet längre norrut. Mm. Så att visst, människan är ju, när det gäller havsnivåhöjningar så är vi människor ganska skyldiga. Hur stora delar av Sveriges stränder är hotade idag då av den här förflyttningen av sand? Är det just kring Skåne, Halland, Blekinge eller? Mm, det är där vi har de flesta sandstränderna. Mm. Vi brukar säga att ungefär 50% av Skånes stränder har ett erosionsproblem. Men när havet fortsätter stiga i framtiden så kommer alla stränder att ha det. Mm. Och det är en process som kommer att accelereras av havsnivåhöjningen. Så ja, kan vi inte ta hand om de problemen vi har idag så
har ju väldigt stora utmaningar. Och på hur många ställen har man börjat göra rätt då, som ni säger, alltså hämta sand från bankarna längre ut i havet? Än så länge har vi bara sett en rejäl strandfodring, och det är ju Ystad. Okej. Och där har man ju en sandhög utanför kusten, 2 mil ut i havet. Det är lite lättare där, för det ligger på ett ställe. Men där ligger alltså då ofattbara 1 miljard kubikmeter sand. Så att där finns ju som sagt sand att ta av. Men sen handlar det också om, nu går vi in i ett skede där man ska planera, fysiskt planera sina havsområden. Och då är det viktigt att myndigheter som ansvarar för den här havsplaneringen, att de förstår att här måste vi beakta intresset. Är det svårt att få dem att förstå detta då? Alltså det finns ju massor med intresse i havet. Det är ju färjelinjer och det är vindparker och det är gasledningar och det är allt möjligt. Va? Ja. Och lägger du en gasledning så tar den kanske inte så stor plats, men sen har du säkerhetsavstånd på ömse sidor. Så det finns en massa olika intresse plus naturskyddsintressen naturligtvis. Så finns det inte med i arbetet i initialskedet. Det låter ju ganska uppenbart egentligen, men är det svårt att övertyga politiker och beslutsfattare om att man ska göra så här? Lite svårt är det, eftersom vi i Skåne brukar säga att det är långt till Stockholm, va? Och det är det när man pratar om problem som är väldigt så här, sydsvenska, att det är väldigt intressant, men när man lever i maktens korridor i Stockholm så finns det mycket annat som... Och det är så att det är centralt, så då, du säger Stockholm här, det är här som besluten fattas som måste tas för att rädda stränderna i Skåne. Ja, på nationell och regional nivå behöver man göra mycket mer. Okej, då får vi hoppas att en och annan politiker och beslutsfattare har lyssnat på er den här morgonen. Det är klart de tittar på det här programmet. Tack Hans Hansson, Caroline Fredriksson. Alldeles strax nyheter, men Linda, vad får vi höra om då? Jag vill fortsätta att...